Det känns fantastiskt roligt att få hålla den här digitala kliniken och jag längtar så mycket efter att inte göra saker digitalt. Jag bara plockade upp mitt instrument idag och bara, åh, jag är så spelsugen. Men det är ändå kul att det händer saker tycker jag. Så det är jättekul att få vara med på det här och ändå kunna ha lite clinics och liksom träffa folk ändå. Och jag ska ju prata om mitt favorittema idag. Vi ska använda olika typer av polskor som exempel för att gå igenom, liksom titta på olika låttyper inom svensk folkmusik. Och med det kika närmare på hur man kan lyssna på sväng. Och liksom förstå sväng och imitera det och få in det i sitt eget spel helt enkelt. Så det här är egentligen en metod för sväng har jag döpt det. Det är ju lite sådär svårgripbart, men vi ska försöka greppa detta. Och det som jag tänker är att nu använder vi ju folkmusik som exempel för att jag är folkmusiker och det är det som jag kan. Men det här sättet att tänka, det kan man använda även inom andra genrer. Och den här metoden som jag ska prata om idag, det utgår väldigt mycket ifrån kroppen. Så det är jättemycket sådär att, alltså jag kommer gå igenom teori och förklara ganska mycket liksom hur man kan tänka. Men det utgår väldigt mycket från kroppen också. Så det är det som är svaret på något vis, att man känner saker med kroppen. Och där finns svaren. Och vi använder då olika polsketyper som exempel. Och då måste vi ju börja med att bara prata lite om vad är en polska, för det kanske inte alla vet. Till exempel är det ju många som blandar ihop polka och polska. Om man inte är folkmusiker så kanske man inte vet det. Men en polska är ju någonting typiskt svenskt kan man säga. Vi har liksom den här tretakten i kroppen. Även om vi inte kanske vet om det eller tänker på det, så är det så här: nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen var... Liksom alla har ett förhållande till det här om man har växt upp i Sverige. Mycket mer än musiker från andra länder har jag märkt. Så polska är oftast någonting som går i tretakt. Jag säger oftast för det är ju självklart att det finns undantag. Så här knasiga spelmän med knasiga varianter som har extra slag hit och dit och sådär. Speciellt faktiskt i Blekinge och på gränsen där till Småland så fanns det en som hette Axel Sjölander som spelade jättekonstiga, knasiga låtar som går typ i blandat 3, 2, 4, 5 takt hit och dit. Men om man ska försöka skilja på tretakt och tretakt då så kan man säga att det är en skillnad mot vals. För vals är mycket mera boom, tick, tick, boom, tick, tick, liksom väldigt tunga ettor. Men polska är mera betoning på 1 och 3. Och det här kommer ju, historien bakom polska är ju att från början hur man dansade, det brukar man inte kanske tänka på så mycket, men från början hur man dansade var ju att vi kanske dansade långdans först. Långa, långa sträck liksom som man dansade. Och sen så kanske man började dansa ringdans. Och sen kanske man började dansa 2 långa sträck som stod mitt emot varandra. Och det var så vi kanske dansade från början. Och sen sakta men säkert så kom det danser där man började dansa mot varandra så här. Närmare och närmare. Och så plötsligt någon gång i historien så möts man liksom. Och kanske snurrar runt varandra. Och så dansar man ifrån varandra igen. Och sen sakta men säkert så möts man och så kanske man tar tag runt varandra och börjar snurra runt. Så att steg för steg så kommer vi närmare till att vi faktiskt dansar liksom 2 och 2 på något sätt. Och det är ju så här som pandansen uppstår. Det har inte alltid funnits liksom. Och det är också ganska intressant för att då blir det som att det blir tätare och tätare i hur nära man kan vara när man dansar och hur nära man får vara när man dansar. Och sen så är det någon sorts höjdpunkt nu liksom på 1900-talet att det är extremt tätt typ med att man verkligen omfamnar varandra väldigt mycket. Och sen så plötsligt så börjar vi släppa igen. Om man tänker sig på disco, då är det ju inte pardans längre utan då dansar alla en och en igen. Sådär. Så att det är någon sorts utveckling där.
Och polskan är ju då en pardans som blev väldigt trendig på 1600-talet. Och då var det Polen som var liksom så här en stor trendsättare i Europa. Vi tänker kanske ofta att det är Tyskland och Frankrike hela tiden som är så här trendsättare, men då var det Polen. Och precis då så var det kung Sigismund i Sverige, alltså svenska och polska hovet, gifte ihop sig. Så då betyder det att de här trenderna med polska danser och polska rytmer, de spred sig väldigt snabbt liksom, med att hoven var ihopgifta, väldigt snabbt upp i Norden. Och så spred det sig de här polska nya trendiga danserna i hela Norden och sen under historiens gång efter det så har de här olika regionala och lokala varianterna av polska utvecklat sig som kanske heter polska eller pols eller springar eller polsk. Det har lite olika namn och det finns då både i Sverige och Norge och Danmark och Finland. Så det var polska. Men nu ska vi sätta igång med den här metoden. Är ni med? Då börjar vi med, det är alltså tre olika steg som vi kan använda för att förstå ett sväng, få in det i våra egna kroppar och spela ut det. Och det första vi ska börja med är att lyssna efter var är slagen? Så då ska jag spela för er här. Nu ska vi se om ni ser mig. Inga filter på harpan, herregud! Ett exempel på en väldigt vanlig typ av polska. Och jag tänker mig att slagen på den här låten, det är ungefär så här. Nu vet vi att det är tre takt då, så då ser våran skiss ut så här. De är liksom jämnt fördelade så här. Och då kallas det för en jämn eller symmetrisk polska. Och så finns det lite olika sådana, till exempel 1 och 3 polska eller slängpolska. Men det ska vi fördjupa oss lite i om en liten stund. Sen kan det finnas polskor som låter så här. Och så vidare. Hör ni att det är skillnad på det här? Nu kommer det här svåra, att det är digitalt. Ni får hojta och hojta och hojta om det är så att det är något som är totalt oförståeligt. Då får ni räcka upp handen så får Niklas hålla koll på det helt enkelt. Men i alla fall, den här typen av rytm, den ser lite mer ut så här tänker jag. En, två, tre, en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre. Att första slaget är kort, eller andra slaget är tidigt då, det är ju samma. Och det är ju en typ av ojämn eller asymmetrisk polska. Och det kan vi hitta till exempel i Värmland eller olika delar av Dalarna. Sen finns det en till som jag tänkte bara nämna som är klurig på ett alldeles speciellt sätt. Det är någonting som heter finnskogspols och då är tretakten så här. Plötsligt en tretakt.
vi säger alltså att det här är tre takt inom folkmusiken, och då är ju slagen så här. Och så vidare. Då skulle jag rita upp den så här. Alltså att första och andra slaget är typ lika långa, lite beroende på vart man befinner sig exakt då, geografiskt. Och så är det sista slaget som är kort. Så den här är ovanlig, det är bara den som är så här. Kort trea brukar vi kalla den. Det är också en typ av asymmetrisk polska, och det är, den heter alltså finnskogspols. Så den finns i finnskogen, alltså både i västra Sverige och östra Norge, precis där runt gränsen. Då har vi alltså börjat med att lyssna. Var är slagen någonstans? Nästa fråga som vi ska gå igenom i våran lilla metod är: är slagen ner eller upp? Och då använder vi oss av de här symbolerna, en prick eller ett V. Och det där V, det är ju lite som uppstråk då också. Om vi tänker oss en 1 och 3 polska, kommer ni ihåg då att det var en jämn polska med betoning på 1 och 3. Då kan den se ut så där. Med kroppen så ni ska se hur jag rör mig. Alltså ner, upp, ner, ner, upp, ner, ner, upp, ner. Så där ungefär. Ner, upp, ner. Och det här är ju liksom den vanligaste typen av polska, kan man säga. Sen har vi ju en annan jämn polska som faktiskt ser lite annorlunda ut. Lyssna på den här och spana in, så ska ni få gissa lite sen vad det är för något. Lust att fråga, jag tittar så här snett, då tittar jag på er, försöker se er, men nu har jag lust att fråga om det är någon som hör vad det är som händer här, men det är lite svårt kanske att svara på, så att jag tror att jag berättar istället, ni får gissa högt för er själva. Det får bli så nu med det digitala. Jo, i alla fall Det här är också en jämn polska. Men just precis den här varianten, det är, den ser ut så här. Det är alltså ner på alla tre taktslagen. Så här har vi en skillnad på två olika jämna polskor helt enkelt. Eller så där har vi en skillnad i svänget. Och det är ju också då knutet till min kropp. Ni ser ju att jag rör mig annorlunda. Och också självklart dansen. Att det är knutet till dansen. För att de här två danserna, de ser olika ut. Och påverkas liksom av de här olika svängen. Men nu ska vi se här. Om vi tar slängpolskan då. Så ska jag visa hur det ser ut om jag
rör mig så som jag har skrivit nu, då blir det så här. Dej, di, da, di, di, da, di, dej, di, da, di. Det går ju inte. Det är bara ner, ner, ner. Så vad tror ni att vi måste få in då? Vi måste få in en liten backbeat. Så om man ska rita den här med de här symbolerna, då ser det ut typ så där. Så det betyder att om ni hör en polska och ni hör att den är jämn, och så har ni lite svårt för att veta exakt vilken typ av jämn polska det är. Om ni känner att det är lite backbeat så här, då är det troligtvis en slängpolska. Jag visar en gång till. Så känns den här liksom dej da di dilla di dej da di dilla di dej ja di dilla di dilla di dej dej da, att man känner den här backbiten liksom dej ja di dilla di dilla di dej ja. Jag hoppas att ni hör samma som jag hör. Sen har vi, ska ni få höra på den här då. Se vad det här är för något. Hur är de här slagen upp och ner? Ni hörde att rent placeringsmässigt var är slagen, så är det dej då i då di di lej då di jam ti ja ti ta ti jam tra ti ti du li du di du di di lej då di jam. Så det här är alltså en asymmetrisk polska, en sån här kort etta. Och om man tittar på ner och upp på den, då ser den ut så här. Dej da i ja di dill dej ja di jam dra di da dra i dra di da di lej ja di da di dill dej ja di jam. Och upp och ner symbolerna, det är ju både min kropp kan man säga. Hur musiken låter tänker jag mig också. Alltså jag tycker det hörs att det är ner eller upp. Kanske man kan kalla det för typ betoning och accent. Eller någonting sånt där. Det känns i alla fall ner, upp. Och min kropp rör sig så här. Och stråkmönstret är ofta också upp och ner på precis samma sätt. Och även dansen. Så då har vi svarat på var är slagen, för att få veta är den jämn eller ojämn då, polska. Och är de ner eller upp, då får vi veta till exempel om det är en 1 och 3 polska eller en slängpolska. Nu ska vi titta på den sista frågan vi ska ställa oss, och det är, hallå, vilken karaktär de här slagen har. För att då har vi två stycken som ser ut ungefär likadant. Ja, nu glömde jag säga en grej. Ser ni på, precis på slutet där, att jag la till ett litet upp? För om man är riktigt petig så kan man tänka sig da da i ja ti te ta i ta ti te ta i ta ti te ta i ta. Det måste till ett litet upp där på slutet. Ser ni det i slutet av takterna så att säga. Men nu kommer vi till karaktär, våran sista fråga, och då är det två stycken olika låttyper som får ungefär samma liksom mönster när man ritar upp dem med de här prickarna. Då ska ni få höra på hur de låter, så ska vi försöka förstå vad det är som är skillnaden på dem. Det var den första. Nu ska jag spela den andra, så ska vi se om ni kan höra om det är någon skillnad eller känna om det är någon skillnad.
Okej, nu ska vi försöka skilja på de här två och då börjar vi titta lite på karaktären. För att placeringen av slagen och upp eller ner blir ungefär samma. Men, om vi tar den första. Då tänker jag mig att för mig så känns den så här. Det känns som att man skjuter iväg en pil varje gång liksom. Att det skjuter iväg. Och att andra slaget i en sån här värmlandspolska, det känns verkligen liksom rakt, snabbt som en pil som skjuter. Men om vi går till bodapolskan. Jag gör så här för att det känns verkligen mycket rundare för mig. Den känns inte alls lika liksom spetsig pil snabbt rakt upp, utan så det andra slaget har en helt annan karaktär. Majestätisk, eller hur? Det tycker jag. Boda polskor, de är, och dala polskor överhuvudtaget, känns väldigt ofta majestätiska och liksom rundade. Och sen får man ju spana in liksom då. Till exempel i Dalarna så finns det ju massa olika. Och det är inte alltid att det är exakt samma placering på andra slaget. Så jag lyssnar ju då jättemycket efter exakt vilken typ av rundning. Exakt när kommer det här andra slaget. Exakt hur mycket upp är det. Hur känns den här kurvan som det blir av det här svänget av upp och ner, och vart det är placerat och liksom hur är karaktären. Och om vi lägger ihop alla de här tre frågorna då. Var är slagen i takten? Är det ner eller upp? Hur blir det mönstret liksom? Och också vilken karaktär är det på allt det här? Då blir det ju som ett whiteboard-streck. Om ni tänker er att jag håller i en penna. Och så dansar jag förbi till den här musiken. Så dansar jag förbi en whiteboard så här. Då blir det ju som någon sorts streck därpå. Och det strecket brukar vi kalla för sviktkurva. Och ja, it's all about the sviktkurva. Det är liksom sviktkurvan som är svaret på allt. Om man ska lära sig en ny dans till exempel, så man behöver inte hålla på och titta så mycket på fötterna och hur stegen är och liksom hålla på och jag ska sätta fötterna exakt, utan det är bara att känna, försöka känna in sviktkurvan. Och lika man ska spela då, att vi försöker vårt spel. Man kan se det på musikerna när de spelar olika typer av polskor. Då ser man kroppen rör sig. Man ser stråken. Jag gör automatiskt att min hand går upp och ner här. Foten stampar också i takt. Det inte bara är liksom bam, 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 själva rytmen, utan det är verkligen hela rörelsen av upp och ner. Så rör sig foten. När det känns riktigt svängigt så liksom, så är det också en rörelse av upp. Alltså karaktären på till exempel ett andra slag uttrycks även om foten faktiskt. För att allting liksom hänger ihop så himla bra. Så, här. Så det är inte så här donk, donk, donk. Utan det är verkligen wow, wow, wow. Hänger ihop. Och om man tittar på ett dansgolv då, så ser man hur alla rör sig i den här sviktkurvan. Man kan se liksom gässorna på dansarna. Så kan man spana efter det. Och
det känns lite viktigt att trycka på det här att det är verkligen som ett gummiband, liksom, att det hänger ihop hela tiden. Det är inte fragmentariskt bara att man tar något, vad som helst, och bara så här, där då, di-di-di-di, babi, babi, ba, liksom, det är en enhet, en helhet av hela. Det måste vara som en kropp som rör sig framåt. Den måste komma upp och ner igen. Man har hela tiden kroppen med sig. Det är inte bara något som kommer och dyker upp i det här svänget, utan det är liksom, det är verkligen som ett gummiband, hela fraseringen då pratar jag om. Och det är också den här det kan man också nämna, liksom, att det är ganska rundat. För att ofta när jag har undervisat sådana här grejer, till exempel i andra länder, och folk ska testa och spela, liksom, och så kan det bli liksom att man liksom, det är någonting som inte riktigt stämmer. Och då inser jag att det är det här rundade känslan, liksom. Det är någon sorts sån här sviktsvung. Så det ska vara som ett gummiband och rundat. Den här bilden är ju lite rolig, för det är jag som står där, jag vet inte om ni ser det, men det är jag som står där i mitten med ryggen mot. Man ser liksom mina knän så jätteböjda, för att då ska vi leda liksom alla de här nyckelarpisterna i någon sorts polska säkert, och bara så här, jag försöker verkligen, när man ska leda andra eller undervisa eller överhuvudtaget spela till dans också, liksom, att man bara, yeah, man försöker ha sån stark och tydlig och stor sviktkurva, liksom, så att det verkligen ska framgå. Så att det känns som en klassisk bild, liksom, att jag står där och bara är helt, mina knän är verkligen böjda. Är ni med så långt? Om det är så här att ni får panik och inte fattar, det är någonting som bara så här, nej gud, jag fattar verkligen inte alls, då har jag lite svårt för att se det. Så i så fall så får ni typ skriva det i chatten, och sen så får Niklas avbryta mig och ställa fråga om det är något som är helt panik. Sen tänker jag att vi har en liten frågestund på slutet också. Men avbryt vid behov, för att ni är där borta. Jag ser inte riktigt om det är någon som vinkar. Men jag hoppas att ni är med så långt. It's all about the sviktkurva. Och om vi har liksom förstått det här tänket då med sviktkurva, okej. Okay. Då kan vi börja jobba på våran fläskförflyttningsfaktor. Vi kör med så här roliga begrepp här. Den här bilden är väldigt gullig. Det är faktiskt från Blekinge Jazz and World för några år sedan, när vi jobbade just med någon polska och hej och hå. Och det var verkligen fläskförflyttningsfaktor, för det är ju ett barn här som har studsat upp och inte kan sitta still. Och det är det som vi vill åt, liksom. Och då tänker jag att fläskförflyttningsfaktor är liksom att musiken är så svängig och så tydlig i det här uttrycket av svickkurvan på ett så skönt sätt att det liksom, det är typ omöjligt att inte börja dansa till musiken. Det gäller ju liksom oavsett genre, att man bara så här, man bara, kroppar bara börjar röra sig automatiskt till det vi gör. Och om man till exempel ska börja spela olika polskor, eller kanske testa att spela folkmusik, eller testa att spela till dans, folkmusik, då känns det som att det är viktigt att man, steg ett är liksom att man etablerar en ett supertydligt sväng. En jätte nästan övertydlig sviktkurva. Så jag har skrivit både för dig och för andra. Jag tänker för dig själv, så är det liksom att först måste du verkligen kunna visa att slängpolskan är ner på alla tre taktslagen med en viss backbeat. Du måste liksom landa i det. Det är liksom steg ett. Du kan inte vara osäker på det först, utan du måste komma in i det. Och då gör man det liksom extra supertydligt i början. Och likadant när man börjar spela för andra, antingen en publik eller till dans, då börjar jag med att etablera så att alla liksom kommer in i svänget och förstår svänget. Och sen efter det, då är det inte som att jag fortsätter spela så här övertydligt och bara för då kan det bli liksom
alldeles för mycket av det. Men efter det, då kan jag börja leka. För att det känns som, om man tänker så här, eller så tänker jag i alla fall om svängbaserad musik, att det känns viktigt att man, det roliga är ju när det svänger i förhållande till någonting. När man vet vad det är som är, ligger och puttrar i bakgrunden eller vad som är grundsvänget. Och sen om jag liksom töjer eller gör någon rytm eller någonting häftigt i förhållande till det, det är det som blir det häftiga liksom. Kanske i motsats till musik som inte är svängbaserad, när man kanske liksom är ute efter något annat, alltså klanger eller fraser som är väldigt fria och bara kommer från ingenstans eller sådär. Men för mig så är musiken väldigt ofta liksom extremt förankrad i att man har ett sväng, vi har ett sväng tillsammans, ni är med på det, alla som spelar och de som lyssnar, och sen så att man gör roliga saker i förhållande till det. Precis, och folkmusik och dans fördjupar sig i att ha en kropp. Det kanske låter lite konstigt, men om man tänker sig ballett eller någonting, då känns det väldigt ofta som att det är så här, man ska typ så här bara sväva upp och typ vara nästan så här utomvärldslig liksom, att allting ska vara lekande lätt, och det är som att kroppen inte har någon tyngd och man kan göra vad som helst liksom. Medans folkdans eller folkmusik eller folklig dans är precis tvärtom, typ att man tittar på en arm så här. Hur känns det när den svänger så här? Hur känns det när jag svänger mitt ben? Eller hur känns det när jag spelar så här? Att man leker med kroppen, att ha en kropp, att det är det man är ute efter att känna. Hur känns det när jag fläskförflyttar mig liksom? Att det är det som är själva poängen. Och sen för mig så är det liksom att jag tänker typ, eller jag känner typ så här, även om jag spelar helt rubato eller helt fritt rytmiskt eller vad som helst, så känns det fortfarande som samma tänk eller känsla när jag spelar. Och även om jag inte har dansare så tänker jag mycket på, jag tänker som dansare eller liksom jag tänker som fläskförflyttningsfaktor typ alltid när jag spelar. Och det är väldigt roligt liksom när man först har etablerat att man sen börjar töja och tänja. Och det kan också vara, det beror på i vilken situation jag är. Om jag liksom undervisar eller spelar till dans när jag vet att kanske folk inte är superexperter på den här lokala lilla varianten av polska. Eller de precis har lärt sig det eller vad som helst. Då är jag liksom jättetydlig i min svuckkurva och bara håller i så det bara... Så här, jag brukar liksom ha kramp i typ benen och stampa jättehögt och liksom jag blir helt svettig liksom. Men sen om det är om jag till exempel spelar slängpolskor som är liksom min hemtradition eller vad man ska säga, för folk som är jättebra dansare och har dansat slängpolska i hur många år som helst så här, då måste ju inte jag vara så här är svänget, utan jag bara spelar och leker och liksom är lite mer lätt sådär. Och de uppfattar ju det ändå. Så att det beror lite på vilken situation man är i och hur mycket man kan liksom töja och tänja och leka. Sviktkurva och fläskförflyttningsfaktor. Nu tänkte jag att vi skulle försöka titta på lite videos. Om jag kommer ut här på något sätt. Nej! Förlåt, jag måste lösa min lilla teknikens under. Här ska ni få se. Nu hoppas jag att ni kan se de här videosarna ganska bra. Och titta nu efter sviktkurvan. Och lyssna på musiken och spana in sviktkurvan. Så ska vi se om vi har någon tydlig sviktkurva här. Thank you.
så missar man ju gummibandet och sviktkurvan som var meningen. Men det här kommer ju läggas upp på YouTube, eller hur? Och då så tänkte jag att jag lägger in alla länkar som kommentarer under den filmen, så kan man titta lite på varje olika, för jag hade lite fler också. Bara för att det är kul att se, det är olika typer av polskor, liksom 1 och 3 polska, slängpolska, sån här värmlandspolska, kort etta, bodapolska och även finskogspols. Och lite olika, för man ser, jag tycker det är så roligt att man ser på den sista liksom att det är ju folkmusiker som spelar fiol där i mitten där fram och de bara står så här och har samma siktkurva, alltså det är så gött. Men vi lägger in dem som kommentarer, länkar på videon, så kan ni spana lite i lugn och ro efterhand. Då tänkte jag bara berätta en rolig grej om det här med geografisk spridning. Nu är det här en väldigt grov skiss. Det går liksom direkt och typ bara, ja, men tänk på att det även finns liksom. Men vi försöker i alla fall lite grann här att göra en grov skiss av den här uppdelningen. För att Sverige är ju väldigt långt och smalt, och då hade man ju kunnat tänka sig att det var en sak i norra Sverige och en annan sak i södra Sverige, men det är inte riktigt så. För att egentligen så kan man mer säga att det är skillnad på öst och väst, som ni ser på min fina lilla ritning som jag har gjort här. Att de här jämna symmetriska polskorna, de är liksom mest spridda i östra Sverige. Och de ojämna asymmetriska polskorna, de är mest i västra Sverige, eller västra Mellansverige. Och så slängpolskor är ju liksom min hemmatradition, så de fick symbolen hjärta då. De har vi liksom från Sörmland och Östergötland, Småland, Blekinge, Skåne. Och så finskogspolsen, det är den där stjärnan då, det är ju där på gränsen mellan Sverige och Norge. Och sen ritade jag även in de här blåa dubbelpilarna som också, det är värt att komma ihåg och tänka på det, att liksom musiken är ju fri, den rör sig ju precis så som den vill. Så om man tittar på västra Sverige så är det ju såklart att det finns mycket anknytning till precis på andra sidan gränsen i Norge. Och likadant, en rolig grej faktiskt, att förr i tiden så var ju det snabbaste sättet att resa var ju med båt. Liksom, till skillnad från att gå eller typ rida, så var det ju snabbt att åka med båt. Så att musiken i polskorna, ska jag säga då, i Gästrikland är ganska lika polskorna på västkusten i Finland. För att det var ju jättestor kontakt däremellan med båtar, skepp som åkte liksom. Och så likadant kopplingen från Skåne till Danmark. Så att det är ju självklart liksom. Men det kan vara värt att komma ihåg att det är släkt på det sättet liksom. Okej, nu börjar vi närma oss slutet. Och så ska vi sammanfatta alltihopa det här. Det första vi ska göra är att lyssna efter, var är slagen? Är de ner eller upp? Och vilken karaktär har de? Och då får man, om man lägger samman de svaren, så får man sviktkurvan. Och när jag liksom ska till exempel spela med någon ny, eller spela, alltså någon ny människa då, eller spela någon musik som är ny för mig, eller bara någon ny låt, då brukar jag liksom verkligen låsa fast. Alltså jag tänker nästan som, jag ställer mig väldigt fokuserat liksom, och jag brukar tänka som att det är som en, det låter lite blodigt kanske, men inte blodigt, men typ som en järnpinne som går liksom från mig, från mitt huvud typ, in i den andra människans huvud, eller från liksom bröstkorgen så här, så att jag, alltså någonting som är stelt helt enkelt, så att jag bara måste hänga med i dens sviktkurva. Och på så sätt så bara börjar jag ofta med att bara imitera liksom sviktkurvan. Och sen kanske jag lär mig alla detaljer i melodin, till exempel.
Och sen börjar jag försöka få in det här i mig själv så att jag kan vara självständig och liksom bära det här svänget. Att det är så starkt etablerat i mig att jag kan uttrycka det här svänget själv. Och det är då som jag kan få en fläskförflyttningsfaktor. Liksom. Att det blir väldigt svängigt när jag själv spelar. Det är inga tveksamheter vilket sväng jag menar. Och så tänkte jag bara berätta lite vart jag har hämtat mycket av den här. Att, för att jag har ju då pluggat på Musikhögskolan i Stockholm, på Folkmusikinstitutionen, och vi jobbar jättemycket på det här sättet och pratar jättemycket på det här sättet. Till exempel så har vi en kurs som heter, först har vi en kurs som heter Dans till spel, och det låter kanske självklart att man dansar till spel, men då är det verkligen jättestort fokus på att jag dansar verkligen, alltså med den här svickkurvan, till det här, exakt det här spelet som är. Att min kropp ska liksom svara på och uttrycka den sviktkurva som musiken uttrycker. Och alltså för musiker så har vi den här kursen, Dans till spel. Och sen efter vi har haft dans till spel, då kan vi liksom gå på 1 och 3. Bara. Det är liksom inte så att vi ska lära oss en massa steg hit och dit och hålla på och så här, utan det kan vara jättemycket att vi bara går på 1 och 3 och att kroppen ska komma in i de här olika sviktkurvorna och verkligen bli säker i det. Och sen efter det, då har vi kursen som heter Spel till dans, och då får alla liksom studenter en och en spela till sina klasskompisar och försöka liksom vara tydliga med sin svickkurva och verkligen spela svängigt så att alla kan dansa till det, och man diskuterar liksom exakt hur det känns och exakt hur foten rörde sig och exakt vilken typ av svickkurva och om den känns liksom framåtlutad och stressad eller om den känns för tung och det är svårt att liksom komma runt i dans. Alltså så här blir det då med detaljerna. Och läraren i de där kurserna heter Ami Pettersson Dregelid, hon är dansare, och det är hon som har myntat de här fantastiska begreppen, vad jag vet då, som är sviktkurva och fläskförflyttningsfaktor, tillsammans med musiker som brukar vara med, till exempel Elke Frissell eller Sven Albeck. Och Sven Albeck har skrivit en superbra bok, eller egentligen 2 jättebra böcker som jag varmt kan rekommendera. Han är ju den första och enda professorn i svensk folkmusik och spelar fiol och är kompositör också. Och han har gjort den här boken som heter Låtpuls, karaktäristiska egenskaper för låttyper i svensk folkmusiktradition. Och det är där de här symbolerna kommer ifrån, prickar och olika mönster och så här. Och i den boken så går man mycket mer på djupet också i det. Så den är verkligen, och den är verkligen jättebra. Och den kan ni köpa på uddatoner.com. Och jag är typ stolt, för det är ju jag där på den här bilden. Det är ju framsidan på den här boken. Jag bara, yes, jag får äran liksom att vara på bild på framsidan av boken, för den är så himla bra. Och så är det Elika Frisell som spelar fiol. Och så är det faktiskt Lena Jonsson där som spelar fiol, som jag dansar med. Så det är lite roligt. Och ett annat tips om ni vill fördjupa er i folkmusik som är superinspirerande, typ mindblowing fantastiskt, är också Sven Albecks bok Tonspråket i äldre svensk folkmusik, som handlar om olika skalor och typ lite så här regler, alltså inte som man måste följa, men typ så som man kan se mönster i hur olika skalor används, och allt det här med kvartstoner och liksom melodier och sådär i äldre svensk folkmusik, det som all folkmusik sen bygger på. Så det är super, super inspirerande. Och den boken kan man också köpa på Udda Toner. Så där kan ni gå in och spana om ni är sugna på att fördjupa er lite mer. Det var faktiskt allt som jag hade. Om ni har några frågor så kan ni klura. Men jag tänkte faktiskt att nu ska vi köra en liten quiz här. Och jag ska spela 4 olika låttyper. Och ni ska få gissa vilken det är jag spelar. Och jag ska vara så cool att jag använder samma melodi, fast jag bara byter sviktkurva. Så det är en utmaning för mig, och det blir roligt att se om ni kan höra vad det är jag menar. Och då ska jag utgå från en låt, en polska efter en spel, en nyckelharpsman som heter Byskalle. Och vissa av er kanske har hört den här låten, men
Så ska ni få gissa. Och då kan ni ju skriva i chatten så kan Niklas sen berätta vad ni tror att det här är. Så då får ni spana. För det första lyssna. Så får ni titta på min svickkurva som jag har. Nu ser ni inte nyckelappan så mycket, men ni ser ju hur min kropp rör sig. Och ni ser min stråke och sådär. Så då... Det jag ska spela är alltså två olika typer av jämna polskor. Så att man kan höra skillnad. En 1 och 3 polska och en slängpolska. Och sen två olika typer av ojämna polskor. En som är värmlandspolska. Det var den som hade så här jättesnabb och uppskjutande andra slag. Och sen en bodapolska. Som hade så här rundat och majestätiskt andra slag. Så ska vi se om ni kan gissa vilken jag kör nu då. En av de fyra kör jag nu. Vad har vi för gissningar? Är det någon som vågar gissa? Vi har gissningar från Fredrik på slängpolska. Ja! Bra! Bra jobbat, det var rätt. Och det vi hör då, ni ser att jag stampar på alla tre, eller jag gör ner på alla tre slagen. Men också att jag försöker lägga in lite backbeat så att man känner liksom lite av det här. Superbra gissat, det var rätt svar. Då ska vi ta något annat. Som kan gissa vad det var då? Värmland. Ja! Kort etta och så tvåan är så här pangti, den skjuter upp liksom. Typisk värmlandspuls. Jag spelar det igen så får ni höra. Bra. Okej, då tar vi som kan gissa. Uteslutningsmetoderna nu då. Ett och tre. Ett, tre, ja det säger ja. Fredrik igen. Bra Fredrik. Det är bra Fredrik. Jag tror att vi... Ja. Ett och tre. Och då kanske vissa bara, nja, fast jag tycker det känns som en slängpolska. Men för mig så är det lite skillnad, för att även om den här är väldigt jämn och det kan kännas liksom, det kan nästan kännas som att det går ner lite på andra slaget. För mig så är det skillnad, för det har inte den här backbiten. Utan det är mer det är en 1 och 3 för mig. Eller ja, det är en 1 och 3 tycker jag. 1 och 3. Jag försöker liksom ha så att man har ett lyft på andra slaget. Och
När det är slängpolska så bara röja di di ja dilda di di ja di di ja dilda di dilda di di da di dilda di da, så gör jag tvärtom, att jag liksom verkligen trycker på att ja, men det är neråt även på andra slaget. Jag har den här lilla backbiten som tickar på, så jag försöker skilja dem åt på det sättet. Och det kan ju vara så att dansare väljer ju hur de vill dansa. De kanske tycker att nej, men vi vill dansa slängpolska fast jag står och spelar 1 och 3. Eller tvärtom. Så det kan ju hända att man tolkar det på lite olika sätt. Då har vi bara en kvar då. Som var kvar, det var ju då Boda polska, typ. Jag gör mitt bästa här nu med den här lilla byskallelåten. Men då försöker jag få till att det är liksom, det är kort etta, men att det är väldigt rundade andra slag. Sen kan vi prova också bara för skojs skull den här korta trean. Kommer ni ihåg den? 2 stycken slag som är typ lika långa och lika mycket neråt och sen en liten blopp på slutet. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det var finskogspuls. Och jag kommer då lägga in lite videos där ni kan se både musikerna och dansarna på de som har dansare då. Hur sviktkurvan är. Och ibland att dansare på ett dansgolv kanske tolkar sviktkurvan eller svänget på lite olika sätt. Men där kan ni spana in det i kommentarer under den här videon när den kommer ut på YouTube. Är det någon som har några frågor nu? För nu är tiden snart ute. Den är ute typ. Är det någon som har några frågor? Ja, en fråga är i chatten här. Vad heter polskorna som du har spelat under kliniken? Kan du bara nämna dem på slutet nu? Ska jag rabbla allihopa? Gud, jag kommer knappt ihåg vad jag har spelat. Det sista som jag använde när jag spelade alla på samma melodi, det var en slängpolska efter Byskalle. Och sen så har jag spelat Sparve Lille. Och sen i början så spelade jag polska efter Carl Lindblad från Gästrikland. Och sen spelade jag Pigopolskan efter Per Hörberg. Och sen tror jag att jag spelade Pelti Auki av Emilia Ampel. Jag tror att det var alla. Men jag kan skriva det i kommentaren också. När jag tittar igenom vad det var som hände här egentligen under den här timmen. Så kan jag skriva vilka låtar det var.